Tjena allihopa, här är Marcus Kempte från Kempsite och idag tänkte jag spela lite Roblox. Och det gamet vi kör idag är Natural Disaster Survival. Så ja, så det här handlar alltså om att det är olika naturkatastrofer som händer. Det är random vad som händer. Så ja. Jag har spelat här lite. Jag har klarat 149 sådana här gånger. Och jag ligger etta i tabellen. Yay! Så ja. Vad säger du gå nu då? Fyra, och det här är listan då. Över vilka som klarar sig. Men ja. Så nu ska vi köra helt enkelt. Och får se hur det går. Jag ska inte säga att jag direkt om... Direkt om mästare på det här, men... ja, vi får helt enkelt se hur det går. Så, ja. Då kör vi. Bra väder, så jag går... Jag ska klättra upp på taket här och så... Se vad som händer. Men vad fan? Ja, och sen så finns ju en del om de... De står i vägen för, när man ska gå upp för stegar och sånt. Så trillar man ner. Men alltså är du... Så. Kom upp. Yes. Kom upp. Så. Högst upp här. Sökt upp många kommande på den här mappen. Och undrar vad det är för något som ska hända. What? Någon som dog? Ja, skitsamma. Det brinner. Oh. Jag undrar varför det föll. Alltså varför vi... Så jag kan ställa mig på sidan. Oh shit. Och gräs kan börja brinna sen också. Så jag ställer mig. Jag kan ställa mig. Det är bra. Se bra huset brinner ner. Så ja, det brukar vara många som dör på shit, på den här naturkatastrofen, så ja. Varför ställer hon sig i trädet? Tänk om vi gjorde det i verkligheten så här, om man sitter ut bra ner och sen tog man det närmaste trädet och klättrar upp där. Bara liksom, ja. Man har ju tur att det inte börjar brinna, men ändå. Okej, jag klarar mig. Jag var en av dem som klarade sig. Nu ska vi se. Jag får fan, då blir det 150 survivals. Eller? Jag brukar alltid göra så här för att jag ska full hälsa sen. Hinner jag? Snälla, snälla. Säg att jag hinner. Nej! Fan, jag hann inte. Ja. Fan. Jävla skit. Jag vet inte som han heller än så. Ja, det blir en tråkig grej så ja. Men jag klipper här för det här är ändå inte roligt att se på så. Ja, så här kommer det se ut. Så jag klipper här så. Kör då så länge. Så där, nu är jag tillbaka här. Och nu ska vi köra på den här stranden igen som vi missade förra gången när det var snöstorm. Och det jag kan säga att jag missade fel. Eller jag missade rätt naturkatastrof. För snöstorm, det är det tråkigaste i det här gamet faktiskt. Helt mig själv då.
Den andra får ju tycka hur ni vill, självklart. Men ju, enligt mig så är det här det tråkigaste gamet. Eller det tråkigaste... Den tråkigaste katastrofen. Och det är för att... Liksom... Du dör om du är i den. Alltså du kan stå... Om du står där ute typ och sen så är det snöstorm så... Dör du efter ett tag. Och... shit, nu är det vulkanen brottar. Men det är skitsamma. Vi kan ställa oss här bakom här. Men i alla fall, då brukar det liksom... Och husen bara går sönder, bara faller delar och... Ja, och skyddet försvinner. Oh shit. Där fick jag mitt i huvudet. Seriously. Jag kör en survival, alltså en naturkatastrof till, sen vill jag nog spela något annat game och jag kommer filma det också. Så, men jag klipper här så länge. Sådär, då var jag tillbaka igen. Och redo för nästa naturkatastrof. Och det blir två naturkatastrofer den här gången. Det blir double disaster. Så, ja, de här bilarna, alla typ bråkar någon och de är helt meningslösa. Meningslösa för att de hjälper inte på något sätt. De är bara mer eller mindre i vägen. Så ja, men jag tänkte jag klättrar upp här. För jag vet man vet aldrig vad det blir för något. Först det väl blir då, men... Ja, du kan aldrig se för till liksom vad som kommer hända. Vilket jag tycker är bra, för att det blir lite mer, inte verkligt, alltså det är ju verkligt så, men alltså själva spelet är inte så verkligt, men det blir lite mer verklig situationer om man säger. För om vi tar som exempel, ditt hus brinner ner, men du kan ju inte veta att det ska brinna ner, alltså dagen innan. Även om det händer så, du kan ju inte veta det förväg liksom. Jag vill inte vara där! Alltså jag kan ju inte vara här ens. Det brinner och det blixtrar. Oh, shit! Ställ mig på jorden alltså. Det här, jag vill inte stå vid det, för det kommer börja brinna. Alltså, vad ska jag stå? Jag ställer mig här. Just på kanten. Jag ställer mig där typ. Det blir bra. Se vad som händer. Jag tror inte blixten slår i mig här. Jag var tvungen att ta blixtrar. Man vet ju aldrig var de slår ner alltså. Yes, jag klarar mig. Så jag var en av fyra som klarar mig. Ja. Nej, jag vågar inte. Nu hörde de själv nu så jag missar. Ja. Men nu, alltså jag... Ja, jag kör en sista så här naturkatastrof, sen vi kör något annat. Men vi tar en till. Men sen får du vara finito. Nej. Snöstorm. Fuck it. Jag byter game här. Jag pallar inte med snöstorm. Det är för jävla tråkigt. Så ja. Jag byter game helt enkelt. Men jag...
Men kör så länge så kommer jag tillbaka sen när jag bytt game. Så där då var jag tillbaka. Och nu ska jag köra lite... Så ska jag köra det här gamet. Kommer inte ihåg vad det hette bara för det, men skitsamma. Man ska helt enkelt... spränga ner varannas torn. Och sen, jag är på det gula laget. Man kan vara två på varje lag. Ja. Och när alla torn har rasat så... startar de om servern så... Eller startar de. De bygger upp torn igen så... Ja. Nu är grönt öppet här så jag brukar alltid ta bomben här. Så går vi ner här. Oh yeah. Älskar när man kommer förbi bilet. Så lägger man bomben så här. Så, och så... sprängs det. Oj, jävlar. Ja, det tar ganska mycket på bara en bomb liksom. Och spränga. Jag brukar i alla fall gå längst ner. Och så bara spammar jag bomben här, även att jag är dött. För det går... sådär. Det där rasar snart. Så det blåa också förstört. Nu är det röda kvar. Holy shit! Nej! Åh! Och nu spånas det nya torn. Shit. Träffar mina bomber något? Nej. Men och sen när man är... när de spånar nya torn. Man står i där, som jag brukar göra ibland. Och står med bomben i handen. Då kan du spamma vänsterklingen så... så blir det ju... så kommer det massa bomber där. Sen när vi startar igen så sprängs det. Och då går tornet sönder ner direkt. Vilket är en väldigt smidig grej och effektivt. Tips. Och de här bomben är bäst. Så jag kan använda missiler också. Om man vill det. Shit. Jag tar mitt huvud här, men... någonstans här. Oj, nu var det blå. Så kan man ta missiler också. Oj, jävlar. Skjuta här. Nej, ibland så råkar man skjuta den här. Det här typ vita här man går på. Så. Vad gör du? Så brukar jag göra så här. Nej, skjut mig inte. Och där spammar vi in lite bomber. Och sen... och där rasar en bit av den. Tornet. Blåstur. Och de skjuter vi missiler på. Men jag tror jag avslutar den här videon här. Så tack för att ni tittade. Så... ha det så gott. Så ses i nästa video. Tja då.